välkommen tillbaka. Det skulle egentligen vara en debatt mellan Georgien och Ryssland över deras konflikt som pågår. Men Georgien vågar inte komma, men vi är i alla fall med Ryssland. Hejsan. Hej. Privet. Vad är det för konflikt som egentligen pågår mellan er? Det är en konflikt mellan oss och Georgien angående en självständighetsförklaring. Georgien har sedan länge förtryckt minoritetsgruppen Sydossetien och Abchazien. Bland dessa så finns en hel del etniska ryssar och ryska medborgare. Ni säger att ni har gått in med fredsstyrkor med fredliga åsikter. Varför tror ni Georgien har emot det? Det är svårt att säga. Det vet ju inte riktigt vi. Det var därför vi hade uppskattat när man dykt upp idag. Och få höra deras åsikt av hela konflikten. Precis. Ja, vi undrar ju faktiskt vad Georgien har för bild av fred, eftersom att det faktiskt var deras fredsbevarande styrkor som attackerade våra fredsstyrkor. Så då undrar vi, vad har de för bild av fred? Det kan man faktiskt fråga sig. Mm. Ja. Angår det där med att ni har sagt att de inte vill ha fred. Är det, tror du någon kan ha någon anledning i alla fall till varför de attackerar? Eller tror du mest det är liksom att de vill vara självständiga och det är ingen större fråga utav det. De är ju ett självständigt land, så vi förstår egentligen inte varför de agerar som de gör. De påstår att inte vi har någonting med deras konflikt att göra. Men den här konflikten har snart pågått i 17 år. De har förtryckt etniska grupper. Och de kan helt enkelt inte hantera det här. Och därför känner vi ett ansvar både för vårt folk och för hela mänskligheten att vi måste gripa in. Ni har ju gått in för att ni har etnisk folk, befolkning där. Tror ni det är förståeligt för Georgien? Vi hade hoppats på att det skulle vara förståeligt, men tydligen inte. Det finns ju de länder som går in i andra länder, precis som vi gjorde, utan fredsbevarande styrkor och utan att ens ha någon speciell kontakt med länderna. Så vi förstår inte vad det onda vi gör är för något.